Vi fortsätter med navigering. Om du har ett tangentbord som har en numpad så kan navigeringen bli lite enklare. Med femman kan vi ändra så kallad perspektiv till ortografisk syn. Perspektiv skapar ett djup så vi får en känsla av att det som är lite större finns närmare dig och det blir mindre då man förflyttar sig längre bakåt. En ortografisk syn så tar bort och här ser allting lika stort ut oberoende om det är nära dig eller längre ifrån dig. Och med femman kan man alltså växla mellan de här lägen. Med 4 och 6 så kan vi röra oss i sidled. Och med 8 och 2 så kan vi röra oss uppåt och neråt. Vill vi se uppifrån så trycker vi på 7. Vill vi se framifrån så trycker vi på 1 och från sidan på 3. Och vi ser att kursorn visar riktningen och åt vilket håll vi har uppåt och var vi har neråt. Och med punkt så kan vi centrera och rikta oss in på det som är valt. Med plus och minus kan vi zooma in. Och med nollan kan vi se från kamerans synvinkel. Kameran är alltså den som renderar den slutgiltiga fina bilden. Med shift-tangenten så nertryckt så kan vi flytta oss i sidled. Alltså inte cirkulera kring objektet utan vi kan förflytta oss helt och hållet i sidled. Liksom även uppåt, neråt. Utan shift så ser vi alltid mot objektet.